Hela 15 jag tänkt. Jag fyller snart 10 och ska få mammas iPhone. Ah, jag kan bara inte släppa det, eller hur? Det är jobbigt när man inte kan släppa det. Men nu, alltså jag vet de tidiga videorna sen har blivit inte riktigt sådär som jag hade tänkt mig. Men alltså, jag vet inte om det är så många där som tittar nu, men jag gör en ny video idag. Och nu är det kväll så ska ta och sova. Vi ses lite senare imorgon. För att då blir stor vlogg. Där tar vi en paus för jag ska bara göra en grej först. Bye! Lena vlogg. Jag ska snart lägga. Subscribe again alive. Subscribe again. Ring klockan och till YouTube om ni vill möta mig. För den här videon kommer slagga ut snart. Boom.